Aha, det är en tejp här. Aha, då ska vi börja med att plocka av tejpen så vi kan få loss. Ja, så var det. Mm-hmm. Det var lite tråkigt att få loss faktiskt. Men, ja. Men det står inte att man ska ta bort tejpen. Jo. Nej. Gumman, det står här. En lid, är det tejp? Nej, men du ser ju ringen här. Open the barack. By pulling on the lid. Mm-hmm. Om du tar bort tejpen. Ja. Så. Ja. Och då kan du öppna locket, ser du. Mm-hmm. Ja. Men jag fixar ändå. Ja, men jag sliter upp den, ja. Bara för att du var törstig. Mm. Ja, den ska inte vara kvar alltså. Så. Jo, den ska visst vara kvar. Det är klart den ska vara kvar. Mm. Det är det som är meningen. Mm. Men man skulle inte bara slita ut den så här för att det är återanvändbart, vet du. Och så gör du bara så. Så. Byter på sig. Kan du sätta i ett annat vin också? Mm. Titta. Uh-huh. Kan du sätta i ett annat vin? Uh-huh. Nu är detta rätt vin 2020. Coronavin. Känner mig redan sjuk faktiskt. Ja. Så bara, som förr i tiden när man förseglade tunnorna inför skeppning. Mm. Så. Ja, är du nöjd? Ja, det är man kan snurra det. Ja. Om man inte hittar så kan man alltid aima lite. Så. Ja. Tack så mycket då, älskling. Ja, men varsågod.